4165 eller 4156 per har ett lån med ränta. Nej, 4,5 ränta. Så har vi räntan är 4,5% eller 0,045. Han betalar ett år sammanlagt 30 600 kronor i räntan. Så räntan där är 30 600 kronor. Beräkna med hjälp av en ekvation hur stort Pers lån är. Så har vi, kommer ihåg att få räkna ränta, så har vi lån. Multiplicera med räntesatsen. Multiplicera med tiden. Men tiden som vi har här är ett år, så vi kan eliminera eller ta bort tider. Så har vi lån. Så har vi x är lika med lån, det vet vi inte. Så har vi x multiplicerar med 0,045, alltså räntesatsen, är lika med 30 600. Då har vi svarat den frågan som vi har dem i. Och nej, det finns ingen A. Beräkna med hjälp av en ekvation hur stort Pers lån är. Så för att lösa den här så har vi, om jag byter platsen, så x multiplicerar 0,045 lika med 30 600. Och dividerar vi med 0,045. Dividerar med 0,045. Så där är 1. X är lika med 30 600 dividerat med 0,045. Och det är 680 000. 1000 kronor. Det finns ett annat sätt att göra. Till exempel, ni kan beteckna att 4,5% motsvarar 30 600 kronor. Alltså räntan. Alltså räntesatsen som är 4,5 motsvarar i kronor 30 600. Och sen 100%, det vet vi inte. Så kan vi beteckna x där. Så om vi har x dividerat med 30 600. Inte 300 000. 30 600 är lika med 100 dividerat med 4,5. Om vi multiplicerar båda led med 30 600. Det blir så 30 600. Så har vi x är lika med. Så har vi 30 600 multiplicerar med 100. Dividerar med 4,5. Då får vi också 680 000 kronor. Om det är inte tvungen att använda, vad heter den då? Ekvation som ni kan lösa på det här sättet. 4,5% motsvarar 30 600. Och då tar ni 1%. Så har vi 30 600 dividerat med 4,5. Så får vi 6800 kronor. Alltså man dividerar det med 4,5 och den är 4,5, så får man 1% som motsvarar 6800. Där efter, så om det är 100% så multiplicerar man med 100, så har vi 680 000 kronor. Den här är inte den som de kräver, då vi skulle använda ekvation. Den här sättet att räkna och det här sättet att räkna är godkänt i den här. Vad de som kräver i den här uppgiften. Men man kan lösa på annat sätt också, som jag gjorde sista lösningen där.